känns det nu? Hur känns det? De gladaste kundplatserna på den här turnén. Ja, härligt. Vi är sjukt nöjda, ja, faktiskt. Vad gick liksom genom huvudet när ni stod där inför alla de här tusentals människorna? Att vi fick bara gå av scenen och känna att vi hade varit i nuet och gjort någonting som vi var väldigt stolta över. Vi gjorde det bäst. Alltså, hade vi gjort någonting dåligt, då hade det varit trist. Men nu känner vi att vi har gjort precis det bästa vi kunde. Och jag känner mig av den anledningen var vinnare. Det är ändå det handlar om. Vi har väl känt hela tiden att vi kanske inte är schlagerartister. Men och det fick vi bekräftat. Så nu så ska vi spela. Så ni var lite inställda på det här, låter det så? Man hoppas ju alltid att det ska gå bra för en. Men jag menar, det ligger inte ens i egen makt på något sätt. Man kan ju verkligen bara göra det bästa. Det låter klyschigt, men man gör sitt bästa. Och sen ligger det i andras händer. Jag känner mig jättenöjd. Jag har inte alls känt mig ledsen för det här. Nej, inte jag heller. Vad skönt. Jag pratade precis med Loreen om det här att många förväntade sig att hon skulle gå till final. Blev ni förvånade över resultatet? Vi har helt tänkt bort att det är en tävling, så lika lite som har vi funderat på vår egen utgång så har vi ens spekulerat i de andra. Jag hoppas att alla som har varit med känner sig glada och nöjda. Ja, kommer vi se er på efterfesten ikväll då? Såklart! Nej, vi ska ge på taco bara. Men vi är jätteglada, vi har skrattat jättemycket efteråt. Vi har inte gått och surat till en enda gång. Så att hela resan för oss är skitkul. Vi har haft jätteroligt. Jag känner att det är en positiv energi bara smittar av sig här. Jag skulle säga att det här tycker jag faktiskt var roligare än förra gången jag var med. Är det sant? Jag gick till Globen med Anna Chansen. Så den här upplevelsen med Lars och med Joa och med de som har varit med. Så med teamet så är det här bland det roligaste som jag har gjort.